välkomna till det här avsnittet av projektet Leva bättre med CF. Med mig i det här avsnittet har jag Mikael Nilsson som är CF-dietist i Lund. Hej! Och Ulrika Dennersten som är sjukgymnast i Lund. Hej! Det första ämnet handlar just om ork och orkeslöshet. Vi genomförde en enkät inom ramen för projektet. Och just orkeslöshet som uppstod trots att man vilade och sov tillräckligt, det var nästan det problemet och det hindret som de flesta upplevde var störst. Självklart så är det ju så, vi har ju regelbundna infektioner, men en del upplevde ju även orkeslöshet när de inte hade en infektion eller en sämre period. Så att, ja, bara sådär allmänt, hur uppfattar ni det här? Det är ju alltid tuffare när man har en sjukdom att orka med allting. Precis som du säger, det är någonting ytterligare utanför som alla andra människor har. Så absolut tar det ju extra tid hela tiden som man ska ladda om för hela tiden. Så tänker jag. Jag kan tillägga lite statistik. I enkäten så var det 24 av 34 svarande som hade problem i varierande grad då med liksom extrem orkeslöshet trots vilosen. Det hade också en fråga om man genomför sin träning trots att man känner den här orkeslösheten, och de flesta svarade att de ändå gjorde det, liksom pressade sig till det här trots allt. Man har ju sett, det finns en ganska ny studie där man faktiskt tittade på fatigue, alltså den här allmänna generella orkeslösheten, så tittar man på den på ett CF-center på vuxna CF-patienter, och där såg man faktiskt att de patienterna som man kunde få träna, där minskade den här orkeslösheten markant. Vilket innebar då att om man orkar med sin träning så brukar det bli bättre. Men det svåra är ju då att om man redan är orkeslös från början så är det ju jättesvårt att komma över den tröskeln och börja träna. Och då får vi komma tillbaka till det, att då får man liksom försöka få hjälp av sin centersjukgymnast och lägga upp träningsupplägg. Sen också kanske lite grann att ta bort skammen också lite grann, att man är inte mer än människa och att 4 minuter är 100% bättre än ingenting. Jag tycker det är jätteviktigt. Ja, det är bra att komma ihåg. Just det här med att hålla ett jämnt blodsocker, det var det många som upplevde, även de som då inte hade CFRD. Så det var oavsett om man hade alltså en CF-diabetes eller inte, så var det många som upplevde att man måste äta väldigt täta måltider var 3:e timme, äta någonting. Och gick det för lång tid eller att man också gjorde av med den energin som man hade lite snabbare, så är det en del som upplever att när man väl äter så kan det vara jättesvårt att återkomma samma dag. Vad kan det bero på? Delvis beror det på att man har en högre energiomsättning i kroppen, att det tar slut för att lungorna kräver mer energi. Men man ska nog även tänka på att äta lite oftare, och då menar jag inte att man ska äta oftare än 3 timmar. 3 timmar är en ganska vanlig för de allra flesta, även helt friska. Att gå istället 5-6 timmar mellan måltiderna, det är inget normalt för de flesta, utan man inriktar sig på att även ha lite mindre mål. Så att man inte måste äta jättestora mål, och att det är det som har betydelse. Hur ska man tänka då med både matintag och vätskeintag inför träning och kanske under träning? Det är väl lite så, alltså om det är ett problem så är det väl rätt så bra att man i teamet tar upp det, för då kan dietisten och sjukgymnasten samarbeta, så man försöker hitta upplägg både vad det gäller träningsintensitet och hur mycket insulin man behöver ta och när man ska ta det och vätska och så vidare. För det är ju jättesvårt att ge generella allmänna råd om sånt här. Men det är därför man har ett CF-team, men det är för att man ska tillsammans jobba med det här. Eller vad säger du, Micke? Ja, håller också med
använder oss tillsammans så att man sitter flera i teamet tillsammans just för att skapa ett litet miniteam just runt vid det tillfället. Så man lägger upp någonting som kan kanske passa lite bättre just åt mig själv som patient. Man ser i internationella C-forum så finns det ju träningsforum till exempel. Och då är det en del killar som gärna vill bygga muskler som säger så här, men först måste du börja med att äta jättemycket proteiner för att kunna träna. Är det så? Oftast behöver man inte jättemycket mer, men ska man träna mycket och vilja bilda muskler så behöver man mer proteiner. Men oftast brukar man klara av det ganska bra med vanliga kosten. Och en del CF-patienter kan även få ut till exempel en näringsdryck eller använda något bra pålägg på mackorna. Så att protein behöver inte bli en jättestor grej så att man behöver hur mycket som helst. För då kommer man kanske inte kunna orka äta den då för att det mättar så mycket. Många har ju svårt med vikten, svårt att gå upp i vikt och hålla vikten. Kan det finnas en rädsla för att gå ner ännu mer i vikt om man tränar? Att inte kanske klara av att äta ännu mer för att kunna träna? Kan det finnas att man hamnar lite i en negativ spiral? Den tror jag är jätteviktig att våga prata om innan också. Både för om det är ett barn att föräldrarna inte vågar riktigt släppa iväg för de tror att nu kommer det gå ännu sämre. Eller en vuxen själv som inte riktigt vågar börja träna för att jag klarar precis att hålla vikten nu. Men man kan ju få upp slemmet lättare när man är igång och tränar och då kan energibehovet faktiskt minska på grund av det. Och sen kan man även få bättre aptit för att man tränar så att man kan få lite pust över vinster. Framförallt aptiten är det ju väldigt många som upplever att den blir mycket bättre om man kommer igång. Och då är det också så här att om man då är man väldigt mager och man behöver komma igång med träning så handlar det ju inte om att man ska ut och springa en mil. Men jag menar det handlar om att lagom rörelse. Och sen är det en fråga om astma och obstruktivitet vid träning. Vad kan man göra för att motverka det här? Premedicinera med mycket bronchvidgande och att man är ganska generös med doserna så att man kan fråga doktorn om det är okej att man ökar på dosen om man har mycket problem med att man känner sig väldigt tät. Och sen är det också det här med långsam och lugn uppvärmning. För det brukar vara så att om man bara ser till att man har tillräckligt lång tid på sig innan man går upp ordentligt i puls så hinner kroppen med och då får man inte den här krampkänslan. Så man brukar kunna justera det med bronchvidgande och att man kör en långsam uppvärmning. Det är ju ibland lite svårare när det gäller barn. För barn vill ju inte det utan barn vill ju börja från 0 till 100 direkt. Och där kan det vara lite svårt. Och sen finns den här andra typen av obstruktivitet där det känns som att det sitter ner i lungorna. Att man inte kan öppna upp fullt ut. Är det någonting du känner igen, den beskrivningen och hur skulle man i så fall kunna anpassa träningen? Ja, så kan patienter uppleva det ibland och det är väl samma sak där. Då kan det kanske vara väldigt igenklibbat så att då behöver man egentligen få vidga de här luftvägarna. Då kanske man behöver göra lite mer andningsgymnastik innan man kör fysisk träning för att annars är det slemmet som kanske det är det som hindrar en från att köra träning. För det är ju inte alltid att fysisk träning är det mest effektiva som en slemlossande metod. Det är ju inte alla som har bäst effekt utav det utan de kan behöva använda fysisk träning som ett komplement. Alltså de kör andra metoder för sin andningsgymnastik och sen kör man fysisk träning vid sidan om. Ett annat besvär som kunde uppstå både vid träning och andningsgymnastik, antingen eller båda, är ju reflux. Ja, reflux är ett problem med CF. Det är allmänt känt och det finns rätt mycket studier på det också där man har mätt. Reflux är när magsyran backar upp i matstrupen igen och skadar därför att det är så surt i magsyran. Och problemet är att den är inte alltid så... man får inte alls symptom på det. Den kan vara en tyst reflux också. Men den skadar fortfarande. Och sen kan det som sagt vara besvärligare att det bränner och man har den här halsbrännan.
Och den kan ju komma när man spänner sig och man jobbar med andningsgymnastiken, att det hela tiden backar uppåt. Det går inte att bota egentligen, utan man får in något som sänker eller som höjer pH, så gör det mindre surt så att det inte skadar matstrupen lika mycket i alla fall. Sen är ledvärk. Det är faktiskt ganska vanligt vid cystisk fibros. Det påverkar ju såklart om man kan träna, hur mycket man klarar att träna. Det har man kunnat se i stora studier att man har problem med ledvärk. Det är ju inte, man kan inte se det i såna här i blodprover eller så, men vi har vissa patienter som har stora problem, och ofta är det så att det är lite varierande, att vissa perioder kan det vara bättre och andra perioder så är det sämre. Så då man får försöka anpassa träningen såklart och göra det så mycket man kan avlastat om man har stora problem. En del tipsar ju varandra om att ta magnesiumtillskott. Det kan vara till hjälp vid muskelkramper. Det är ju egentligen hela problemet med CF. Att salttransporterna över cellväggarna inte fungerar som de ska. Och det är viktigt att teckna på när man tränar att man tappar även salter när man tränar. Och det tappar med hjälp av svetten som man svettas ut. Och då måste man ersätta det också. Det räcker inte bara att fylla på med massa vatten. För då kommer man istället urlaka kroppen så att det blir obalans i salterna i kroppen. Och magnesium är ett sånt exempel. Det kan man lägga till och prova det, för att man kan mycket väl bli hjälpt av det. När man ska då träna så kan man känna sig superpeppad, ta på sig finaste träningskläderna, gå ut och köra hårt, och känns det bra så kör man kanske ännu lite hårdare. Det kan kännas superbra resten av dagen, och sen dagen efter så vaknar man och känner att en exacerbation, en infektion är på väg att bryta ut. Det känns som att när man tränar lite för hårt, även om man inte upplevde själv att det var för hårt just när man höll på, så triggar man liksom en infektion, en exacerbation. Är det någonting som ni känner igen? Ja, det här att man kan få feber efter väldigt hård träning, det är ju inte bara CF-specifikt, för det vet vi ju att de här elitidrottarna till exempel, då har man det här öppna fönstret, så att 72 timmar efter ett väldigt, väldigt hårt träningspass, då har man ett lite sämre immunförsvar. Och det är klart att, och vad som är väldigt hård träning, det är ju på individnivå. Så självfallet så kan det ju vara så att om man tränar för hårt så kan man säkert trigga en exacerbation och lättare få feber till exempel. Och det är också så att vissa patienter får ju lätt feber efter träning, och vi vet egentligen inte riktigt vad svaret är på det. Och jag vet att vissa patienter tycker att det hjälper om man till exempel efter träningspass så tar de vätskeersättning, och på så sätt så kuperar de febern. De slipper det. Andra tycker inte att det har någon effekt. Det kan ju vara svårt, för vi vet ju att det är många patienter som har ledvärk till och från när man har CF, och då får man ju försöka anpassa träningen ut efter det. Och då rörlighetsträning kan man ju alltid göra även om man har ont, även om man har ledvärk. Men annars så avlasta till exempel cykel eller simma i bassäng är sådana saker man kan göra. Men det kommer jag tillbaka till det här svaret att man ska gå till sin sjukgymnast och få hjälp med upplägg, för det är så otroligt svårt att säga generellt. Men jag kan bara säga avlasta träning och lite rörlighet kan man oftast alltid göra även om man har ont. När man kommer till det man ska undvika, så skulle jag vilja säga att man ska undvika sånt som triggar mer, alltså ytterligare smärta. Det är jättesvårt att svara, men alla de här 3 delarna hänger ju på något sätt ihop. Så att jag skulle vilja säga så här, att man ska
försöka göra det så tidseffektivt som möjligt så att man kortar ner tiden så att man får gjort några omgångar i alla fall. Det kan ju vara så att man orkar inte göra så långa pass, men man då försöker att man med de bästa metoderna så får man upp så mycket slem på så kortast tid som möjligt så att den energin man har klarar man av att få bort det slemmet man måste. Kan det vara en fråga att man får i sig för lite energi. Ja. Men kan det också att det skiftar ju från dagar till dagar, veckor till veckor, att man kanske behöver hitta en lite lämpligare nivå vid en viss period av livet eller på en viss period. Och sen kan man gå tillbaka igen till sin vanliga träning igen. Alltså vissa perioder i livet kan det kan ju vara så otroligt mycket, för det är ju så här att man kan ju inte ta bort kroppen ifrån själen på något sätt, så kropp och själ hör ju ihop, så det kan ju vara att man är helt utmattad och man verkligen inte orkar. Det kan ju bero på så många olika saker. Så att vissa perioder i livet så kan det verkligen vara så att det kan vara fruktansvärt svårt att få till sin behandling och sin träning. Så om igen, världens tråkigaste svar, med kontakt med sitt center och försöka hitta någonting som man så att man kan orka. Mm. Det är bättre att göra lite än att man försöker få igång hela paketet. Jag brukar säga att 4 minuter är 100% bättre än ingenting. Och jag brukar tänka på en patient som sa till mig att han kunde minsann bara tänka sig köra 5 minuter per dag. Då sa jag, kanon, så 5 minuter är 100% bättre än inget. Då kör vi 5 minuter som är så bra som möjligt. Och sen så utifrån det så hittade vi ett sätt då. Och sen så kunde vi då successivt faktiskt, när han såg att de här 5 minuterna var ändå rätt så okej. Så successivt så kunde vi då sen bygga vidare. Ja, det var det vi hade idag. Tack så mycket Ulrika och Mikael, och tack ni som har tittat.